Kanon. Då välkomnar jag Göran Kenta här för en snabb lite sammanfattning av SIP-konferensen nu här på Bosön 2017. Ja. Vad är din upplevelse så här långt? Ja, snabb, då tänker jag fokuserad återkoppling. Vi hade ju haft ett pass med fokuserad ACT både igår och idag. Och det tänker jag blir ett rätt spännande nytt spår för många och passar väldigt bra egentligen hur vi jobbar inom vårt sammanhang. Det är väldigt mycket korta tillfällen. Man måste vara pang på rödbetan, ge det bästa man kan med en gång. Så jag tror att det ligger i linje med hur vi skulle vilja jobba och försöka jobba väldigt många gånger. Just det. Så du tror det är något som direkt går att ta och flytta till? Jag tror många kommer att känna att det är ungefär så här jag har jobbat, det är ungefär så här jag vill jobba, och helt plötsligt har man ett ramverk. Så det går ju att läsa in sig på det här och vi har fått lite konkreta verktyg. Så att jag tror att det här kommer att vara väldigt värdefullt för många. Bra. Och i övrigt från konferensen, vad tyckte du om Nor till exempel igår som gjorde mycket intryck på? Ja, jag tänkte jag sammanfattade för mig själv igår att hon är ett levande exempel på att du kan ha en diagnostiserad klinisk depression från 16 års ålder, vara medicinerad, vara framgångsrik och ändå må både dåligt och bra. Så att jag tyckte att hon skickade med en massa värdefulla saker, och jag tänker att precis så där är det för många av våra främsta elitidrottare också. Just det. Och vikten av att våga komma fram och säga så här kan det vara. Ja, och då är ju det nyckelbegreppet i det att normalisera. Vi har många andra som är framgångsrika som faktiskt kämpar med psykologiska problem som kan vara ganska svåra att prata om, men det blir så mycket enklare om man vet att andra har samma problem. Det är okej att prata om det, normalisera, validera. Jättebra. Nu ser vi fram emot Helena Jansson här. Har du någon förväntning? Jag tänker så här, det är ju också ett spännande förstås fallbeskrivning. Utbildad läkare, varit på pallen 15 tillfällen på VM i orientering, extremt framgångsrik, en extremt lång karriär, många skador, hon har kommit tillbaka efter hur många skadetillfällen som helst, så att jag ser fram emot att lyssna på henne. Ja. Jag med. Ja. Så kanon. Vi får bänka oss då. Gör oss redo. Det är dags att bänka sig. Ja, okay. Så. Tack så mycket för intervjun. Tack. Så kör vi. Tack.